lights off. Three researchers in Poland were literally snowed in this week. 6-foot drifts almost completely blocked the door of their meteorological research station. Vi är bäst Polen. Sjukt väder, bra med snö. Jag hittade en cheeseburger under huven från McDonalds. Det kan inte bli så mycket bättre det här. I've been having dreams, jumping on a trampoline, flipping in the air. I never land, just float there. As I'm looking up, splashing in the summer street, tripping, I fall in. I wanted it to happen. My body turns to ice, crushing weight of paradise. Solid block of gold, lying in the cold. I feel right at home. Wait if I'm on fire. How am I so deep in love when I dream of dying? I never feel so loved. Wait if I'm on fire. How am I so deep in love when I dream of dying? I never feel so loved. Du vet, ja, men det är bara ta och gräva det fram för att fan vad jävla snö det är. Alltså det här är så jävla. Mm.
Burka, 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 burka. Burka, burka. Burka, burka. Fy fan. Jag vet inte, jag har inte bestämt det. Ska jag vänster, ska jag höger? Ska jag tillbaks? Fy fan hamnar jag sådär? Oj. Jag tänkte vända upp mot här. Okej. Det gick. Det var det nog. Ja. För att det tar aldrig slut snö. Det är sant. Ja, det är sjukt. Det är sjukt, mannen. Burka, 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 burka.